Ja, vem älskar inte att sätta sig vid ett dukat bord? Jag har precis lagat mig ner bredvid en som kanske inte behöver någon närmare beskrivning. Vad säger du, Ernst? Ja, kanske att det är någon annan känner igen mig. Hej, välkommen till bords. Berätta, vad tänkte du bjuda på här? Alltså, jag är ju här med mina produkter. Ja. Och visar dem. Men, vet du, vad jag tar med mig mest härifrån, så är det alla möten. Det här är verkligen, man kan tycka sig, Älvsjömässan. Alltså, det är ju en gigantisk mötesplats egentligen. Men vi pratade ju lite här innan. Vi pratade lite om det här med möten och att du älskar och verkligen är så här genuint intresserad av människor och tycker om att betrakta. Men jag tänker så här, nu är du ändå så pass offentlig. Det är lite svårt för dig att vara inkognito och smyga och... Ja, så är det ju. Och är man dessutom 1,98 i strumplästen och ser ut som en grävling liksom. Så folk känner ju igen mig, det är klart de gör. Men vad frågar folk? Är det inredningstips de vill ha? Vill de ha byggtips, recept eller vad vill de veta? Jag ska säga dig att jag är ju kanske en människa som inte folk är direkt rädda för så. Alltså. Jag tror att många känner att ja, men, det kommer Ernst, honom kan jag nog prata med. Och det här gör också att folk är extremt generösa. De pratar om sina liv, de pratar om sina barnbarn, de... Ofta säger de så här: Ernst, hoppas du orkar hålla på flera år till, för vi njuter så, vi tycker det är så skönt att sitta och titta på dina program, och det är ju en fin sak liksom. Jag kan säga det att det här att du och jag pratar nu kan faktiskt ge mig inspiration, så att det handlar inte så mycket om att jag ska gå på stora konstutställningar, åka till Milan och så där lite chickibrallan glida runt, utan jag kan bli inspirerad på Coop typ. Alltså, jag tror det handlar om att förhålla sig öppen. Det är som med kärlek. Varför träffar inte jag någon? Nej, för du är inte öppen. Men så fort man öppnar sig, då kommer det ju till en på något sätt liksom. Men då har ju du tagit en hel del av det här till din, till exempel dina produkter. Ju enklare tingen är till form, ju lättare har de att bara smeka sig in i en inredning. Så att de inte står och gallskriker, kolla på mig, jag har total form, jag är speciell. Utan de samverkar som i en orkester. Och på samma sätt så tycker jag att det blir som skönast när man förhåller sig till människor. Att man försöker förhålla sig enkel. Att gå med garden upp och tänka att nu ska jag ha en speciell stil eller jag ska ha en attityd. Eller... Det brukar väldigt sällan löna sig. Alltså, där man bygger i relation till en annan människa är ofta när man möts i enkelheten. Så att enkelhet har för mig blivit honnörsord. Men inte, det är inte detsamma som att det är trivialt. Det är inte det jag menar. Men alltså att det material man ser, det är faktiskt det som är. Trä är trä och sten är sten och porslin är porslin. Att inte, jag har en ambition att få människor att känna. Och då om jag ska förklara en blå färg till exempel, så om jag bara säger så här utan, ja men blått är en härlig färg, eller i värsta fall blått en ball färg, skulle aldrig komma i min, men om jag säger så här, om ni tänker den blå färgen, om ni går på ett utedass på morgonen, den blå färgen över skogen, då kanske folk tänker jag fattar ingenting, men de förstår att jag vill någonting. Han tar i, han vill förklara någonting. Härligt, tack snälla, tack snälla. Du vet hur jag gör, va? Ja.